interesting. Är det kappsynlig? Ja. Ja, välkomna till ett nytt avsnitt här av Ronny Bua. Idag ska vi prata om retuschering. Mm. Och här har du hittat något, Ronny. Vad är detta? Det är ju ett havsmotiv här med båtar och grejer. Och det är båtar, jag kommer in här från Aberdeen. Ja. Och han är lite flock här uppe i vänsterkanten. Ja, lite rörigt. Ja. Vi har ju lite sån här olivolja kvar. Olivolja går fint. Hämtar... Ja, då tar jag ur den här ur ramen så länge. Ja, det är bra, det är bra. Ja, nu har jag varit och fixat sanering olivolja. Den fina porslin. Ja, vi tar lite där igen. Så, förra gången så hade du pensels från gavel på huset här. Ja, tyvärr glömde jag göra rent den. Och nu har vi en annan pensel. Jag vet inte vad du har haft den här till. Fan, den hade jag med din neutrala bilen förra året. Ska vara vitt här så du... Så, där kommer det blå. Och sen tar vi Umbra. Burnt Umber. Umbra har han här också. Och sen så hade du... Det är värme. Det ger värme till ett rör. Ja då, ja då. Vi så här... doppar vi penseln i olivoljan så här. Då doppar du penseln i olivoljan och doppar upp i grejan. Och sen här. Och jädra vad det sticker ut då. Ja. Det håller för det. Ja, håller, målar man under det här då så slipper man maskera och hålla på. Ja. Och det är fint. Mm. Det är bra. Det är lite många båtar va? Den här känns ju lite... Den har varit med. Då trycker vi in här. De ringer här om det blir ansatt och förrätt så. Ja, det blir bra det vet du. Ja. Det är styggt och svart och fint. Det är spännande med den här olivoljan. Ja, vad gör du nu då? Du nu blandar jag, tar jag lite brunt och lite... Här är ju horisonten här. Och ja. Har du sett? Själva horisonten. Det är ju dit en brukar åka ut och dörja där ute va? Ja, men nu ska ha makrill och det här grejerna. Vad är det för musik du hör då? Ja, det är den fina Lasse Dahlqvist grejen. Den första låten vi hörde det var Dans på Brännebrygga. Det är ju den här vet du, som börjar. Korsvade vimlar av segel idag. Är det kappsegling? Nej, det är lördag. Ho, ho, ho. Ja. Ja, resten det kan ni väl förstås. Det är det ja. Fina grejer. Men nu ska jag låta dig arbeta lite grann i fred, Ronny. Nu ska jag gå på drithuset. Ja. Ja, får du ha det så gott då. Ja, ja, ja. Yeah.
ramen är fin och jag tycker resultatet har ju blivit förvånansvärt fantastiskt fint tycker jag. Mm. Här är det riktigt sjögång och säkert en hel del makrill också här uppe. Ja, vi tittar på som sagt den här Ronny Bua, del 2. Och här har vi hållit på och som vi kallar retuschera eller pimpa eller var det pimpa? Pimpa, ja. Pimpa var det. Och hur långt har vi kommit här då med grejerna tycker du? Det är någonting här som inte stämmer. Kanske går det att ta lite, bara dra över där. Det kan bli fel och det kan bli rätt. Jaha, ja, det är ju ganska bra nu, men det kunde bli bättre om vi gör så då. Det blir ju inte bra alls. Ja just det, vi ska tacka sponsorerna här, Lena Appel, för att ha ställt upp med de här olika färgerna som vi har fått till här. Det är oljefärger, vet du? Det är oljefärger och det här blandar du då med... Och sen har vi penslarna då. Penslar, ja. Hörru, har du köpt dem, Ronny? Bolist. Bolist har i vi Färglanda. Köpt. Bolist i Färglanda. Mm. Och här håller vi på och retuscherar gamla tavlor. Och det är ju ett gammalt marint motiv som du har påbörjat och retuscherat här. Så nu ser jag att du börjar med själva fartyget och gromsar ner det där. Mm. Ja då. Det är svårt med havet, det rör sig hela tiden alltså. Det fick bli svart där istället. Ja. Där har vi. Tycker den ser jättefin ut som han är nu. Där har vi. Och där var del 2 i Ronny Bua, retuschering, pimma. En oljemålning. Mm. Klar. Tack så mycket. Och på återseende.